missuppfattat lite grann, alltså historia som ämne, va? Inte bara att komma ihåg, nej, utan nej, historia som ämne. Vinnare skriver historia. Ja. Det är losers som läser om dem. Vilka är det som går på de här linjerna? Det är losers som läser som dem. Som går på de här linjerna, de ska läsa historia, de ska lära sig vad vi vinnare har gjort, va? Vad vi har vinnare gjort för dem. Vad har vi vunnit? Ja, men det fattar du väl själv, för fan! Jag hör ju vad jag säger! Det är losers som ska lära sig historien, och vi vinnare som skriver den. Vilka är losers då? Ja, vilka tror du? De här är praktiska program, naturligtvis. Vadå? Herr och fru frågetecken som försöker gå igenom livet utan intelligens. Men det är de jag pratar om. Är alla losers och så går praktiska program? Ja, nej, jag kan inte sitta här och generalisera, men svar ja. Du väljer ändå att göra det.